Tjena allihopa! Idag tänkte vi testa en ny grej som vi inte har sett på YouTube innan. Och vi tänkte äta 10 000 kalorier, men inte bara det, utan vi ska även springa 10 000 meter. Eller? Precis, mellan varje stopp då. Så att vi ska först springa 1000 meter, sen äta 1000 kalorier fem gånger då. Och totalt blir det då alltså 10 000 meter, 10 000 kalorier. Precis. Vi vet ju alla att ska man springa så behöver man energi. Exakt. Och det är ganska vanligt med att fylla på med sportdryck eller liknande, men vi vill ta det till en ny nivå. Precis. Och därför ska vi äta 1000 kalorier mellan varje intervall och se. Går det bättre och bättre? Får man mer och mer energi? Ja, och blir vi framförallt snabbare på de här intervallerna? Och kan vi öka hastigheten på löpbandet då? Så det vi behöver göra nu är egentligen att åka och handla det vi behöver. Ja. Så mot Coop helt enkelt. Ja, hej. Ett halloumi-mål och ett originalmål. Absolut. Tack så mycket. Ja, nu står vi här på bandet och vi ska sätta igång med den första intervallen. Och den kör vi i ganska lugnt tempo, eller hur? Så att vi kommer igång. Yes. Så vi ligger väl på 12 km i timmen hade vi tänkt. Så ja, nu börjar vi här då. Snart är det mat! Ja, man känner att man är lite låg på energi. Ja, det blir ändring på snart. Vi börjar med pommes och hamburgare. 900 meter kvar. Fan, nu kurrar det i magen alltså. Känner du? Okej, 480 meter. Åh, jävlar! Nu är vi på 500 meter. Hälften var klar. Nu är alldeles strax första intervallen avklarad. Nu ska det bli jävligt gott med lite mat. Det var den intervallen. Nu är vi hungriga. Nu är det mat. Så vi ska börja med Max. Vad har du? En originalbörjare. Och jag kör en halloumi-börjare. Och sen har vi våra fina pommes. Och det här ska hamna på runt 1000 kalorier. Vi lägger upp det exakt. Vi skriver numret. Och jäklar. Ja, det här har blivit kallt då, men nu kör vi. Vi sätter igång. Nu börjar vi. De är helt stela där. Ja, alltså nu är det här väldigt lätt då. Men det kommer bli mycket svårare. Mm. Nu kommer vi helt enkelt fortsätta. Och försöka springa fortare och fortare varje intervall. Typ 13-14 km i timmen. Ja, precis. Vi ökar hastigheten helt enkelt. Förra gick på runt, ja, en kilometer på runt 5 minuter. Så att runt 4:40 nu kanske. Ja, det blir nog jättebra. Så ska vi se då om vi känner oss snabbare. Mm. Nej, men eftersom mat är energi så vi kommer ju förmodligen bli mycket snabbare. Vi känner det här är helt revolutionerande. Visst, sportdryck i all ära, men vi tror att efter den här videon kommer nog det vara det här som serveras på maratonlopp och grejer. Ja, vi kommer helt enkelt slå våra personbästen. Mm. Sista 1000 pers för att spåra. Mm. Men på den sista har vi ätit 4000. Och det är då vi tror vi kommer vara som snabbast. Min hamburgare var... Den var helt okej. Okay. Ja. Jag tror, alltså halloumi, det är bra energiinnehåll. Mm. Är inte halloumi skit gummiaktigt när det är kallt? Eller nej, det här var, den är ju friterad. Så. Man känner sig fortfarande lite hungrig liksom. Undrar om den har mikro här. Mm, det har de tror jag. Där borta. Det hade nog inte blivit bättre för det. Och omgång två kommer vi gå på de här. Den är Jerry Cookie dough. Jag är fan inte lika kaxig nu längre. Det är fan jobbigt. Det är svårt. Ja. Det kommer bli jättejobbigt. Och jag känner att jag har redan ont i magen. Mm, samma. Men det är ju mer för man äter så jävla fort. Ja. Eller, det här är inte njuta.
klar. Ja, vi hade till lite pommes kvar så jag trycker dem också. Mm. Här ska ingen mat gå förlorad. Nej, varje mat vi förlorar är sekunder vi kan förlora på löpbandet. Precis. Det. Snart är det dags igen, mina vänner. Snart är det dags igen. Ju mer man äter, desto snabbare blir man. Det omvandlas så här snabbt i energi. Ja, alltså, hade alla som är med i Biggest Loser bara sprungit, då hade de slagit världsrekord. Kvar i pappret så ligger lite sallad, men jag menar, det är ju också bra. Man måste ju tänka på figurer. Nu har vi då alltså ätit upp allting och vi har fått i oss 1000 kalorier, lite över. 1000 var. 2000 ja, precis. Totalt. Så 2000 totalt. Nu övergår vi till löpandet igen. Ses där! Nu har vi mer energi och vi kan också springa fortare, så att vi kör! En kilometer gick på runt 4:20-4:25. Nu har vi sprungit vår andra intervall. Det kändes rätt bra, man kände energin fanns där. Jag började känna att vi fick lite håll, vad jag kände i alla fall. Du fick håll nästan direkt, jag fick håll efter typ halva. Men jag kände mig ändå jäkligt snabb, alltså måste jag säga. Mm. Så att nu är det dags att fylla på igen och vi kör på Ben & Jerry cookie dough. Hur löser man håll om inte med att äta lite mer, tänker jag. Exakt! Precis, vi behöver ju den här energin. Men det här blir gott. Mm, och för fan. Alltså, gud vad gott. Mm. Skål! Ja. Skål! Snart är det 2000 kalorier. Ja. Det är liksom en vanlig människa på en dag, eller genomsnittspersonen. Och det här har vi fått i oss på mindre än en halvtimme typ. Hur mycket har du kvar? Ja. Inte mycket. Inte jag heller. Så nu har vi tömt burkarna och nu övergår vi till bandet igen. Så 14 km i timmen, nu kör vi. Vi går upp på 14 km i timmen, vilket är 4:10, 4:15 tempo. Och nu har vi smält 2000 kalorier ungefär. Så att ja, det är bara att köra. Vi är uppe i 14 km i timmen. 4:16 tempo, vad det är. Och jag känner mig jäkligt snabb nu alltså. Den här glassen har verkligen kickat in. Ja, det är den klassiska glasseffekten. Ja! Nej men gud, hållen är borta också. Woo! Ja. Puls 158. Något högt. Men det är glassen på maten hjälper mig att kunna pressa upp pulsen till nya nivåer. Det här är inte så jobbigt. Ge oss lite jävla utmaning. Ja, vi närmar oss halva distansen och alltså halva totala distansen också. Ja. Snart dags för mer mat, vilket alltså kommer bli Pringles chips. Vi behöver bryta av det söta från glassen med salta chips. När man springer så svettas man och när man svettas behöver man salt. Och det får vi nu. Inte långt kvar nu. Och där rundar vi av. 4:20 gick den där på. Härligt! Nu blir det chips! Nu blir det mat igen! Gott! Ja, då har vi klarat tredje intervallen. Ja. Gick lite fortare. Vi hade också
lite mer energi. Ja, jag känner mig faktiskt mycket snabbare. Så att, ja, det vill bara sätta igång. Jag är faktiskt lite hungrig, känner jag. Pulsen är ju markant högre än normalt. Jag var uppe på 170 som högst, tror jag. Alltså, delar typ en familj på ett sånt här rör? Eller vad brukar man säga? Typ. Jag lever mitt bästa liv, känner jag. Jag tänker hur mycket vi gör av, men när vi springer de här 1000 meterna så behöver vi också ladda på med de här 1000 kalorierna. För att, ja. Man bränner väl ungefär 1000 kalorier per kilometer. Man skulle ju hoppats det egentligen. Men tyvärr är det ju inte så. Men vi överflödar med energi i hopp om att bli snabbare. Och jag tror att det funkar. Gud, det här stretar emot. Börjar ta nu. Mm. Nej. Chips var sämst hittills. Mm. Jag känner mig fortfarande inte jättefull. Nej. Men det är så mastigt. Man jag känner typ inte så mycket. Det är bara typ bara tråkigt att bara sitta och äta. Ja, men det känns typ som att sitta och äta Lego. Mm. Som om man trampar på en. Jag vet inte om ni ser, men det är typ halva kvar. Hade det varit gott att äta sånt här om man var hungrig? Jag tror inte det. Vi har kommit överens om att vi inte vill bli sponsrade av Pringles. Kan ni göra? Kör inte Pringles. Nej, kör fan inte Pringles. Åh, vi bara sitter här och det bara skakar i hela kroppen. Åh! Man skulle ha haft lite dipp då. Ja, lite crème fraîche. Ja. Okej, okay. Jag har tömt mitt rör. Slut. Fast jag har inte ätit. Ja, mina sista. Kalorierna exakt ser ni här uppe. Ja. Ja. Ja, då fjärde intervallen och vi ska upp på 15 km fart, vilket är 4 tempo. Så nu kör vi. Jag känner fan inte så mycket än alltså. Ja, nu har vi klarat hälften. Hälften kvar av den näst sista intervallen. Och det börjar hålla komma, känner jag. Jag känner mig lite stark. Men man känner, vi har energi. Ja, energi finns här. Fråga, magen, känns bra. Inte långt kvar nu. Pulsen är uppe på 174. Där var vi klara. 4 minuter. Runt 4 minuter tog det. Det känns bra, jag hade mycket energi. Ja, jag känner helt ärligt nu, så kändes det betydligt bättre om jag hade kunnat. Liksom benen är fyllda med energi. Det känns bra, ingen mjölksyra i alla fall. Glykogendepåerna är välfyllda. Ja. Ses vid matbordet. Ja, då har vi klarat 4 av 5 intervaller. 4 tempo var det på. Det som vi ska äta nu, det är sån här nötkrämskaka-grej. Mm. Och delicatobollar. Så 3 delicatobollar var och 3 nötkrämsgrejer då. Och tillsammans ska de landa på runt, ja, att vi får runt 1000 kalorier var. Mm. Vi skriver ju allting så att. Det står här uppe. Ja, varsågoda höll jag på att säga. Vad börjar du? Vad ska jag starta med en delikator. Ja, man har varit sugen på de här alltså. Så jävla god var den fan. Det var godare än chips. Ja, det var mycket bättre än chips. Du tar en till sån där. Jag tror jag tar ett smakbryt. Med de här. Och de här innehöll jättemycket kalorier. Men de är väldigt små. Men det var den här jäkla nötkrämen, tror jag. Mm. Så att, vi kör. Smaka. Fan, jag tog en typ. Smaka gammal ost. Smaka man det bättre för det sist, tänkte jag. Okej. Okay, jag känner typ inga smaker längre, det är det. En intervall kvar. Det är på banan. Och sen ska vi ha något som är det svåraste, för vi har sparat det svåraste sist. Det är 3 donuts kvar.
Och sen 7 bitar av rulltårta. Ni kanske tänker, varför ska ni äta efter att ni har sprungit allt? Ja. Jo, för du har gjort av med energi. Exakt. Och för att orka morgondagens träning måste vi fylla på med ny energi. Exakt. Och efter det här såklart ska vi äta vanlig kost ikväll. Mm. Ikväll blir det kanske en pizza eller en kebabpan. Men då kör vi hemkörning. Det här är ett vanligt mellanmål för oss. Vi ligger. Jag går på min sista. Det är lite gott att på. Ja, vi trycker i den här nu. Nu har man sett på ett julbord liksom. Och det här kommer inte bli så jävla bra. Nej, det kommer inte bli kul heller. För det är så mycket bröd. Ja, sista. Mm, då... Nu återstår sista intervallet. Ja, det var väl det. Så nu kör vi lite löpning igen då. Ja. Ses där. Ja, nu så står vi på banan och ska köra den sista intervallen. 1000 meter max. Ja. 5 varv. Men, ja. Vi kör. Nu kör vi. Jag kände också att det är så jävla seg, känner man sig fan inte. Hade så du här, energi? Jag hade energi, jag sprang benchmark på 3.13. Ja, nu sista måltiden. Yes. Hungriga som fan. Ja, nu är man fan hungrig. Ja, nu har vi klarat av all löpning. Vi är klara. Körde sista på banan som ni såg. Ja, man hade energi, det känner vi. Ja. Så att, det här är något att rekommendera faktiskt om ni vill känna den här kicken. För att, ja, det känns lite i magen, men jag tror det kommer börja sträta emot nu när vi har det här godfikat framför oss. Ja, nästa, det tror jag efter det här, då ska man nästan springa en intervalltid. Ja, vi får se. Vi kanske ska göra det. Ja, vem vet. Okej. Okay. Vi sätter igång. Smaknivå, se. Åh gud, vad torr de här är. Vi har 20 minuter på oss att klara det här under 3 timmar. Det är ganska bra. Mm. Wow. Det var inte gott. Fast jo, den var mycket godare än munken. Ja, nu ska vi se vad munken... För munken är inte goda. Men gud, grädden smakar konstigt. Ja. Den här ligger ju så här. Är ens grädde? Den här ligger ju liksom på lagerhyllan flera veckor. Buss för immunsystemet. Skit i jävla Coldzyme, C-vitaminbrus och kosttillskott. Kör sånt här. Det funkar. Alltså man blir ju snabbare. Det är det som är så coolt. Mm. Och du blir frisk. Ja. Fresh, fin hy. Nej, fy fan. Den här var äcklig. Jag gillar inte så här choklad på. Nej, åh. Det här var nästan det värsta jag ätit idag. Det här var värre än chipsen. Nej, lugn. Jo. Usch. Jag måste bara ta en paus från den här. Jag får vatten. Jag har inte druckit någonting på den här challengen. Vad har varit godast då? Det som har varit godast. Ben & Jerry, helt klart. Men sen om det bara är för att det är godast eller om det är för att det var tidigt också. Det är ju svårt. Ja. Fast hamburgaren tyckte jag var jättegod. Mm. Det är den här rulltårtan nu då. Mm. Men jag skakar för att jag mår så dåligt. Fast jag mådde ju typ bra nyss när vi sprang intervallerna. Fan. Äckligt och bra. Ja. Det här har jag kvar. Vi kan inte ju.
jag trodde aldrig på det. Jag trodde verkligen inte var värt. Jag är förvånad över mig själv att jag klarade det. Det är jävligt bra jobbat. Och den här grädden. Eller grädden, vad är det? Konstgjorda grejer. Tänk en helt annan jordkål. Du klarar det. Yes. Damn. Nu har vi ätit upp här. Vi har klarat av den här challengen. We made it. Ja, vi har tryckt så mycket energi. Alltså hur känner du nu? Alltså efter allt det här sockret? Jag vet inte, jag har lite magknip, men annars... Ja, alltså... Jag mår ju rätt illa, det gör jag. Men... energin fanns ju faktiskt där på något sätt. Mm. Jag är förvånad över att jag kunde springa så pass fort på den sista intervallen. Ja. Men ja, nu har vi testat det här och vi kan ju säga att energi gör det snabbare. Mm. Eller hur? Helt klart. Ja. Och vill ni testa på det här så gör det. Ja, gör kanske det. Är en ny trend vi har skapat. Vem vet? Nej, men prenumerera och gilla och... Ja, och testa det här helt enkelt. Ja, så ses vi i nästa video helt enkelt. Ha det bra så länge! Ha det bra! Hej!